Välkommen att fira högmässa idag här i domkyrkan den 20:e söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är att leva tillsammans. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio eller tv-sändning. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar och de finns på sidan 1545-47 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till diakonin i Karlstads pastorat. Och vi har fått ett kollektcirkulär som lyder så här. Diakoni i Karlstads pastorat. Diakonin stöter hela tiden på nya utmaningar och är i ständig förändring. Vi möter människor i livets alla möjliga situationer och utmanas av ny problematik såsom ensamhet, andlig, själslig och kroppslig nöd. När du ger en gåva till pastoratets diakoni innebär det att du hjälper till att stödja följande projekt. Skattkistan. Här samlas in kläder och ibland leksaker som sorteras och man ser till att allt är helt och rent. Och det delas sedan gratis ut till barnfamiljer varje vecka. Diakonalt familjearbete. Stöttande och stärkande verksamhet för familjer med extra stora behov. Läger erbjuds och allt genomsyras av barnens bästa. Ungdomsbussen. Den finns på torget varje lördagkväll. Den är med på större arrangemang i kommunen såsom Putte i parken, det stora barnkalaset och allhelgona helgen på kyrkogården med mera. Sen finns ett projekt Vintervärme. Det är ett ekumeniskt nätverk där vi jobbar för att hemlösa i Karlstad ska ha någonstans att ta vägen nattetid, speciellt under den kalla årstiden. Alla diakoner i Karlstads pastorat medverkar för att tydliggöra och förverkliga diakonin ute i vårt pastorat genom sorggrupper, själavård, stödsamtal, hembesök, andakter på vårdboenden och andra sociala mötesplatser. Tack för att du är med och stöder diakonin i Karlstads pastorat. Och så här skriver alltså församlingsherden Johan Husberg. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att vi har nattvard. På grund av rådande läge kommer vi att dela ut nattvard under en gestalt. Vi delar endast ut brödet. Våra oblater är glutenfria. När ni lämnar kyrkan, låt gärna psalmböckerna ligga kvar i bänkarna så slipper vi trängas i utgången. Under allhelgona helgen kommer det att finnas minnestavlor i domkyrkan, liksom i Norrstrandskyrkan och Västerstrandskyrkan, med namnen på de församlingsbor som gått bort under året. Fredag klockan 15-19 samt lördag klockan 13-17 är det stilla musik i domkyrkan och präster och diakon finns på plats. På lördag sänds också en särskild förinspelad gudstjänst i allhelgonatid med präster och musiker samt en körensemble. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen.
Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Varje högmässa här i domkyrkan börjar med en bön om förlåtelse. Det är också ett uttryck för Guds kärlek. För i relationer som är grunden för att vara människa så är det lika viktigt att kunna reda ut det som blir fel. Som att säga, jag tycker om dig, jag älskar dig. Och det blir fel för oss människor ibland. Ibland är vi för hårda mot oss själva. Och ibland blir det fnurror på tråden till andra. Gud vill upprätta oss och ge oss möjlighet att gå vidare. Därför får vi be vår bön om förlåtelse. Det börjar här och sen får vi ta det ut i vardagen. Låt oss be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige starke Gud, helige Herre Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Be. Treenige Gud, som är all gemenskapskälla,
Vi ber till dig för dem som står oss nära. Väck oss till ansvar och omsorg så att vi blir tecken för ditt rike. Din är äran i evighet. Amen. Tobit hade skickat iväg sin son Tobias till en stad långt borta för att hämta pengar från en släkting. Väl framme träffade Tobias Sara, dottern i huset, och de gifte sig. På grund av bröllopet blev återresan försenad. Det skapade stor oro hos Tobias föräldrar, men Tobit försökte på alla sätt övertyga sin hustru om att det inte var någon fara med sonen. Vi läser från Tobit kapitel 10, verserna 7-13. När den 14 dagar långa bröllopsfesten var över, som Raguel hade svurit att hålla för sin dotter, gick Tobias in till honom och sade: låt mig ge mig av nu, för jag förstår att far och mor tror att de aldrig ska få se mig mer. Jag ber dig, fader, att du låter mig resa hem till min far. Jag har redan berättat för dig hur det var med honom när jag for. Raguel svarade: stanna här, min pojke. Stanna kvar hos mig. Jag ska skicka folk till din far Tobit med underrättelser om dig. Nej, aldrig, sa Tobias. Jag ber dig att du låter mig resa härifrån till min far. Då lät Raguel det bli så. Tobias fick ta sin hustru Sara och hälften av Raguels egendom, tjänare och tjänsteflickor, kor och får, åsnor och kameler, kläder, pengar och husgeråd. Han önskade dem lycklig resa och gav Tobias sin avskedshälsning. Lycka till, min pojke, lycklig resa. Må himlens herre låta allt gå väl för er, för dig och för din hustru Sara. Måtte jag få se era barn innan jag dör. Och till sin dotter Sara sa han: visa aktning för din svärfar och svärmor, min dotter. Ty från denna stund är de dina föräldrar, alldeles som vi som gav dig livet. Gå i frid, min dotter. Måtte jag bara få höra gott om dig så länge jag lever. Efter denna avskedshälsning lät han dem ge sig av. Och Edna sa till Tobias: mitt barn, min älskade broder, må Herren föra dig lyckligt hem, och måtte jag leva så länge att jag får se dina och min dotter Saras barn innan jag dör. Inför Herren lämnar jag min dotter i ditt förvar. Vålla henne aldrig någon sorg i hela ditt liv. Gå i frid, min pojke. Från denna stund är jag din mor och Sara din syster. Måtte vi alla få njuta av samma lycka så länge vi lever. Hon kysste dem båda och önskade dem lycka på resan. Så lämnade Tobias Raguels hus frisk och glad, och han prisade himlens och jordens herre som råder över allt för att hans resa hade gått lyckligt. Han prisade också Raguel och hans hustru Edna och sa: måtte det lyckas mig att hedra dem så länge de lever. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Vi ska läsa dagens episteltext och den har vi ifrån det andra brevet till Timoteus. Timoteus, eller Timoteus, han var Pauli främste medarbetare. Och det finns två brev i Nya testamentet som vi kallar för pastoralbreven. Det är breven till Timoteus och till Titus. Och det är där som Paulus undervisar den kristna församlingen i hur man ska sköta församlingen. Hur man ska förkunna den rätta läran och så vidare. Det är några brev som är tillkomna ganska sent under Pauli verksamhet. Så han bygger nog på en lång erfarenhet av hur det var att bygga upp den kristna församlingen ifrån grunden. Och i det andra brevet till Timoteus då, där börjar Paulus, efter att han har hälsat församlingen, så börjar han med en tacksägelse. Och det tror jag visar också på att vi ska tacka Gud och prisa honom innan vi går till verket med det vi har framför oss. För det är precis vad Paulus gör här. I det andra Timoteusbrevets första kapitel, verserna 3-5. Jag tackar Gud som jag liksom mina förfäder tjänar med rent uppsåt och minns dig ständigt i mina böner, dag och natt. Jag minns dina tårar och längtar efter att få se dig igen för att fyllas av glädje. Jag har blivit påmind om den uppriktiga tro som finns hos dig och som fanns redan hos din mormor Leis och din mor Eunike. Jag är viss om att den finns också hos dig. Så lyder de heliga orden. Gud, vi tackar dig. Jesus har precis berättat en stor mängd liknelser, bland annat liknelsen om sådden, liknelsen om senapskornet och surdegen och liknelsen om ogräset. Vi läser tillsammans ur Matteus evangeliets 13 kapitel, verserna 53-57. När Jesus hade avslutat sina liknelser lämnade han trakten.
Han kom till sin hemstad och där undervisade han i synagogan så att man häpnade och sade: varifrån kommer den mannens visdom och underverk? Är det inte snickarens son? Heter inte hans mor Maria och hans bröder Jakob och Josef och Simon och Judas? Och bor inte alla hans systrar här hos oss? Varifrån har han då allt detta? Så blev han en stötesten för dem. Men Jesus sade till dem: en profet blir ringaktad bara i sin hemstad och i sitt hem. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Leva tillsammans. Vi har precis hört kyrkvärden och mig själv läsa tre väldigt starka texter. Det är texter som talar till oss om att höra till. Att höra till familjen, att höra till församlingen eller att höra till i sin hemtrakt. Att vara människa. Texterna blir så oerhört personliga. Ibland kommer insikten om samhörighet till oss helt utan förvarning. I april 1994, då bodde jag tillsammans med min familj i Sydafrika. I april 1994 så skulle man gå till val i Sydafrika. Jag skulle få möjligheten att få vara valövervakare i sydöstra delen av Sydafrika, KwaZulu-Natal. Jag lämnade familjen på morgonen, tog mig till flygplatsen. Vi flög ner till Durban och så tog vi bilen upp till en by längs kusten i KwaZulu-Natal. När jag sitter i bilen så ringer min fru mig och säger att vi har haft ett inbrott i vårt hem. Vi pratar en stund, vi är upprörda båda två, men vi kommer överens om att jag ska fullfölja min resa. Vi kommer fram dit där vi ska arbeta som valövervakare, men då får vi veta att en av våra kollegor, en sydafrikan, hans svärmor har precis gått bort. Så vi måste börja med att åka ut till hans hemby, till hans familj, och där ska vi få ta del av en del av sorgeprocessen. Vi kommer dit oförberedda. Men vi kommer till byn och vi kommer till hemmet som består av några mycket, mycket enkla hyddor. Och kommer in i ett sammanhang som genljuder av närvaro och av närvaro. Vi leds in i en av dessa hyddor. Och där sätter vi oss runt i den här runda hyddan på golvet. Mitt på golvet ligger kläderna som har tillhört den avlidna kvinnan. Vi sitter i bön. Var och en av oss sitter i sin egen bön, på sitt eget språk och med sina egna böneämnen. Plötsligt så tittar jag upp och möter blick med en kvinna tvärs över hyddan. Vi tittar på varandra och plötsligt så uppstår en samhörighet. Vi har aldrig träffats förut, vi kommer förmodligen aldrig att träffas igen. Vi delar inte språk, men plötsligt så möts vi i en samhörighet.
Det där är väldigt mycket för mig uttrycket för det som man på Zulu kallar för ubuntu. Ubuntu är en livsfilosofi, om man så vill. Eller, om man vill förenkla det, en beskrivning vad det är att vara människa. Jag slog upp häromdagen efter lite definitioner på ubuntu, vad det betyder. En av dem var: jag är vad jag är på grund av vilka vi alla är. En annan, lite enklare och mera rakt på sak, är: jag är eftersom du är. En tredje som jag tycker bäst om, det är: jag behöver dig för att vara jag, och du behöver mig för att vara du. Där, i den hyddan, i april, den 27 april till och med, 1994, så fick jag uppleva precis denna samhörighet. Att leva tillsammans. Att leva tillsammans i oktober 2020, vad är det för någonting? Ja, det går ju inte att komma undan det faktum att vi lever i coronatid. Det präglar våran tillvaro. Vi firar gudstjänst, men vi sitter utspritt. Coronan utsätter vårt samhälle för oerhört stora påfrestningar. Hälso- och sjukvården utsätts för stora påfrestningar. Människor förlorar jobbet. Människor som har drivit ett företag, startat och drivit ett företag, ser detta företag gå omkull därför att man har tappat sina kunder. Allvarligast är väl kanske trots allt att över 1 miljon människor, jag tittade i morse, 1 150 000 människor har mist livet på grund av corona. I Sverige så har nära 6 000 människor dött med corona sedan mars i år. Detta är en tragedi som vi har svårt att ta till oss, och det skakar om vårt samhälle. Och så kommer det här begreppet social distansering. Vad betyder social distansering? Hur gör man? Vi vill inte. Vi kan inte. Det går emot våran natur. Men vi måste. Vi måste av omsorg för varandra. Vi måste också av omsorg för alla de som sliter varenda dag i vården för att ta hand om de människor som har drabbats av sjukdomen. Och då får vi vara kreativa. Vi kanske får byta ut social distansering mot fysisk distansering. Hitta nya sätt att bry oss om varandra. Hitta nya sätt att leva tillsammans. Att leva tillsammans handlar väldigt mycket också om att lyssna och att lyssna till varandra. Och i det lyssnandet så kommer berättelser till oss. Och vi blir varse om mötets kraft och berättelsens kraft. Jag har genom åren haft privilegiet och möjligheten att resa mycket, bo utomlands och resa mycket utomlands och möta människor och få höra deras berättelser. Jag har fått lyssna till mannen i Nebach, som är en by i nordvästra Guatemala uppe i bergen, som har fått uppleva hur hela sin familj har blivit mördad under ett pågående inbördeskrig. Jag har fått sitta och lyssna till och träffa kvinnan i Kilinochi i norra Sri Lanka som har fallit offer för inbördeskrigets fasor. Men jag har också fått träffa Muslima, en 16-årig flicka i norra Bangladesh. En flicka som när vi träffade henne i hennes klassrum, hon kunde inte sluta prata om vad hon hade för drömmar och vad hon skulle göra. Hon var del i ett arbete om att ge flickorna framförallt i den här byn och i den här trakten möjligheten att uttrycka sin frihet genom att lära sig att cykla, genom att få spela fotboll, genom att få kunskap om sina egna rättigheter. Eller de ungdomarna i Polano
som har kommit sig samman. Polano är en liten stadsdel av Maputo i Mozambik. Om hur de organiserar sig själva och har 300 000 frivilliga över hela Mozambik som undervisar ungdomar och barn om sina rättigheter och skyldigheter. Eller berättelsen som faktiskt slutar med en dans när jag får dansa med en kvinna som är ungefär halva min längd. En kvinna som tillhör ett kollektiv av kvinnor i Sepur Sarco i östra Guatemala. Kvinnor som organiserar sig, som efter decennier av skuld och skam efter att själva har blivit utsatta för sexuella övergrepp av det grövsta slag, kommer sig samman och organiserar sig och driver och så småningom vinner en rättsprocess där staten säger till dem: det ni blev utsatta för var inte rätt. Ni hade rätten på er sida. Dansen fick jag vara med en av de här 16 kvinnorna några veckor senare när vi firade deras seger. Eller den här dockan som jag fick av en kvinna i Colombia, i östra Colombia, i en liten stad, eller en ganska stor stad som heter Barranca Bermeja. Barranca Bermeja ligger i ett område i Colombia där man utvinner mycket olja. Framförallt så ligger det i ett område som är hårt sargat av konflikt, utav narkoorganisationernas våld mot befolkningen, utav det inbördeskrig och de olika typer av militära miliser som har gett sig på befolkningen, som i decennier har levt under våld och förtryck. Kvinnan som gav mig den här är en del av en organisation som arbetar för kvinnors framförallt rättigheter. Och dockan är en symbol för alla de kvinnor som på olika sätt och ofta med livet som insats har kämpat för sina egna, sina familjers och för samhällets rättigheter. Den kvinnan i Colombia, kvinnan som dansade med mig i Guatemala, eller ungdomarna i Mozambik, de har det tillsammans, att de kommer samman för sina egna rättigheter men också för att vi ska kunna leva tillsammans. De har det gemensamt, de här berättelserna, att de ger exempel på vad som händer när beslutsfattare inte tar sitt ansvar. När beslutsfattare går ut i krig eller drar sig tillbaka ifrån sitt ansvar i olika delar av sina länder. Det är också berättelsen om kraften som uppstår när man tar sin egen erfarenhet på största allvar och vågar stå upp för sina egna rättigheter och för andras rättigheter. Det är också berättelsen om kraften av att komma tillsammans. När vi organiserar oss, när vi hjälps åt och bär varandra ut ur skammen och in i rättigheterna. Man brukar internationellt prata om rättighetsbärare och skyldighets- eller ansvarsbärare. Beslutsfattare är skyldighets- och ansvarsbärare. Jag i min roll som beslutsfattare på länsstyrelsen är ansvarsbärare. Men jag är också en rättighetsbärare. Och vi har ett sätt att leva tillsammans. Vi har organiserat oss på ett sådant sätt så att våra rättigheter ska styra det sätt på vilket ansvarsbärarna lever upp till sina skyldigheter. Och det är därför det är så fantastiskt roligt att den 10 december så kommer Nobels fredspris att delas ut till ett av FNs mest viktiga organisationer. World Food Program, eller FNs matprogram, vad de nu kan tänkas heta på svenska. Det är en manifestation av just precis det jag var ute efter, att rättighetsbärare har rätt, att beslutsfattare organiserar sig och levererar det som rättighetsbärarna har rätt till.
Nobelpriset är viktigt. Som sagt, det delas i år ut till ett utav FN:s organ. Och det gör det i ett läge när det internationella samarbetet är hotat. Igår firade vi 75-årskalas. FN fyllde 75 år i år. För 5 år sedan fyllde man 70 år, och på den årsdagen så antog man det man kallar för Agenda 2030 och de 17 globala målen, som handlar just om hur vi tillsammans kan ta ansvar för den andres rättigheter. Därför är det här priset så viktigt. Det här internationella samarbetet är hotat. Polariseringen i samhället ökar. Och det blir lättare för oss att peka på den andra och lägga större fokus på det som skiljer oss åt än det som faktiskt för oss samman. Och det är viktigt också för oss här i Värmland. Att vi lägger större fokus på det som för oss samman än det som skiljer oss åt. Även vi måste varenda dag kämpa för våran demokrati och våran förmåga att lösa problem tillsammans. Att leva tillsammans. Jag ska sluta med att återkomma till den gammaltestamentliga texten som jag tycker är så oerhört vacker. Där får vi alltså läsa i Tobits 10:e kapitel om hur Edna och Ragel, som just har ordnat bröllopsfest för sin dotter Sara som gifte sig med Tobias. De vill först inte släppa iväg dem, men de besinnar sig. Och när de står där och ska säga farväl till varandra, så säger Edna till sin nyblivne svärson: "Gå i frid, min pojke. Från denna stund är jag din mor och Sara din syster. Måtte vi alla få njuta av samma lycka så länge vi lever." Tack. Thank you.
Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då får ni sitta igen. I gudstjänstordningen står det att vi under nästa psalm samlar in kollekt, men ni vet att ni får swisha eller lägga i korg när vi går ut ur kyrkan. Jag vill passa på och tacka landshövdingen också för att du ville vara med idag. Det lät som att det var självklart för dig och det uppskattar vi. Det är viktigt att goda krafter samverkar. Och allt ifrån beslutsnivån som du talade om och till det vi var och en gör i vår vardag. Och kollekten som vi skickar idag, den går ju till det där som sker i vardagen och som gör så stor skillnad. Vi kan göra jul för barnfamiljer med kollekten idag. Och sen har vi ungdomsbussens arbete som landshövdingen också har varit med och sett på plats. Tillsammans bygger vi Guds rike. Vi sjunger nästa psalm, psalm 788.
Låt oss be. Inför dig som skapar hela världen till vårt hem kommer vi med vår längtan och vår lovsång. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för livet tillsammans på jorden. Gud, hjälp oss människor att ge rum och möjligheter åt varandra. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för oron i världen. Särskilt tänker vi på coronasjukan och hur smittan tilltar i samhället. Hjälp människor till besinning så att inte av ovarsamhet för smittan vidare. Vi tänker också på presidentvalskampanjen i Förenta Staterna. Ge vishet till väljarna så att de besinnar sig inför valet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för livet tillsammans i kyrkan. Gud, hjälp oss i kyrkan att ge rum och möjligheter åt varandra. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för våra egna liv tillsammans med Gud. Gud, hjälp oss att ge rum och möjligheter åt dig i våra egna liv. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi tackar dig Gud att din kärlek når bortom tid och rum. Vi ber för den gemenskap kyrkan har över hela världen. Och vi ber för de kyrkor som ingår i Borgogemenskapen. För alla som finns i dessa kyrkor. Idag ber vi särskilt för Church of England, Diocese of Carlisle, med Bishop James Newcomb och Bishop Emma Innesson. Och för kyrkan i Norge, Diocese of Stavanger, med Bishop Annelise Odnøy. Vi ber också för dem som döpts i vår församling, för Elis, Leon och Julius. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss. Björn Erik Andersson avliden i en ålder av 67 år. Ingegärd Elisabeth Pettersson avliden i en ålder av 88 år. Och Valborg Katarina Samuelsson, 88 år. Siri Maria Sundberg avliden i en ålder av 70 år. Siver Olle Lennart Hallgren avliden i en ålder av 74 år. Och Åke Ingvar Axelsson avliden i en ålder av 88 år. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack Gud att du hör våra böner, att du alltid är nära, alltid pålitlig, alltid i livets mitt. I Jesu namn. Amen.
som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Tillsammans med din kyrka i alla tider vill vi prisa ditt namn, tillbe dig och sjunga. Vi tackar dig, du himmelens och jordens skapare, som öppnar din hand och mättar allt levande med nåd. Du ger oss dagligt bröd, hälsa och kraft. Av åkrarnas korn och bergens druvor bereder du bröd och vin. Du dukar ditt bord för oss. Låt din ande komma över oss och dessa gåvor, så att vi får del av det himmelska bröd och den välsignelsens bägare som är Kristi kropp och blod. Den natt han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Låt alla som delar detta bröd genom den heliga anden förenas till en enda kropp. Gör kyrkan till ett enhetens tecken så att världen kan tro. Vi prisar och ärar dig nu och alltid. Amen. Vi ber så som Kristus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er.
Kristi kropp för dig utgiven. Thank you.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss gå i frid och tjäna Gud med glädje.